God morgon på er allihopa. Klockan är nu 10:45 och vi ska börja fara mot Göteborg. Idag så ska vi åka till Göteborg då. Vi ska gå på Phantom of Opera. Gud, jag kan inte ens prata. Den börjar vid 7:30, men vi ska äta med Lisas familj och sova vid klockan 16:30 tror jag det var. Men vi tänkte gå lite på stan där nere och shoppa lite. Jag ska gå in på Lash. Så himla glad, den finns ju inte här i Jönköping. Och Cubus också, för det finns inte heller här i Jönköping. Och det är två av mina favoritaffärer. Så vi ska fara nu. Ni får följa med helt enkelt. Nu har vi precis stannat på en rastplats precis innan Borås. Vi har kommit typ halvvägs tror jag. Det är ungefär 12-13 mil ifrån Jönköping till Göteborg och strax är vi i Borås. Så att det är en liten bit kvar, men vi har ändå kommit en väldigt bra bit på vägen. Vi är taggade. Ser ni Göteborg där borta? Göteborg! Ser ni Liseberg där borta? Nu har vi precis åkt igenom Göteborg. Jag och Lisa bestämde oss för att ta färjan nu till Öckerö och Hönö. För att Lisas föräldrar är där. De har en stuga eller ett hus ute på Hönö. Så att vi ska åka dit och äta med dem. Jättehungriga. Och senare så ska vi även hälsa på Lisas morfar som bor ute på Öckerö. Och efter att vi har varit där så åker vi i så fall in till Göteborg och shoppa lite på stan och sådär. Det kommer bli lite shopping och även lite ute på öarna. Säger man så? Öarna. Så det här ska bli jättemysigt. Det var jättelänge sedan jag och Lisa var ute på Öckerö och Hönö. Det var någon gång förra året i somras tror jag. Förra sommaren. Det är jättemysigt där ute i alla fall. Så jag tror vi snart är framme. Åker vi ens? Jo, men det gör vi nog. Nu så har vi för lite stund sedan kommit till Hönö och stugan. Här uppgår man. Så har vi ingången här uppe. Så jag har precis ätit lite soppa. Och nu så ska vi gå vidare och hälsa på Lisas morfar. Vi ska vidare till Göteborg sen och shoppa! Det ska bli jättekul, men visst är det fin! Jag ska gå förbi. Huset som Lisa och deras familj har. Man går upp till stegen som är precis där bakom mig. Där. Och då har de hela övervåningen. Och det är så himla mysigt här. Men nu så ska vi in till Göteborg och shoppa. Och sen blir det Fantomen på Operan. Aj! Det var taggbuskar här. Här ser ni båten som vi ska åka med i sommar. Wakeboard, vattenskidor. Syns inte så mycket, men den är där under i alla fall. Och där har vi en del av huset, och Matilda. Jag. Är det is eller är det glas? Is. Is, hoppas jag. Vi har för en liten stund sedan kommit till Göteborg nu. Men vi har inte hunnit handla så mycket för att det mesta stänger nu vid klockan 5-6. Och klockan är 16:30 nu. Men vi hann komma in på en affär i alla fall. Vad heter den? Tyger. Jaha, Tyger var det visst. Och handlat lite i alla fall. Så jag tänkte jag kan visa er det sen. Men nu ska vi i alla fall gå till restaurangen och äta, för vi är jättehungriga. Och vi har ju bokat bord där. Så let's eat some food.
Vi har precis varit och ätit på restaurang Magazzino, vilket är en italiensk restaurang. Det var jättegott faktiskt, jag tog pasta som ni såg. Och nu är vi på väg till operan och kolla på Fantomen. Den börjar om en timme. Den är 18.26 nu, så att den börjar 19.30. Så håller den på i, är det 3 timmar? 2 timmar och 40 minuter tror jag. Mm, 2 timmar och 40 minuter, sen ska vi åka. Sen är det paus emellan. Ja, det är en liten paus emellan och sen ska vi åka hem. Det är väl planen. Så först till operan, sen hem till Jönköpingen. Men jag gillar Göteborg. Jag tycker det är en väldigt fin stad. Nu så har vi precis kommit hem ifrån Göteborg. Och det var det värsta jag någonsin har gjort att köra hem. För att det var snöstorm när vi åkte. Och man såg inte ens vägen, så jag... Det var nästan nära på att vi stannade på ett hotell och tog in där, för att det var verkligen så himla hemskt att köra det här vädret. Men föreställningen var så himla bra. Om jag ska vara ärlig så kände jag lite innan vi skulle gå. Jag är inte så mycket för opera, så att jag hade inte så mycket förväntningar. Men det överträffade verkligen, verkligen, verkligen mina förväntningar. Det var så bra och det var mer än bara opera. De hade gjort, alltså kulisserna var hur bra som helst. Tyvärr kunde jag inte filma så mycket för att man fick inte filma och fotografera så mycket där. Men som sagt, som jag sa innan, så var vi i alla fall förbi på TGR. Stan stängde ju typ vid 5:00 och 6:00 där i Göteborg. Och vi var inne i stan vid typ 20:05. Så vi hann ju in lite snabbt för att vi var där vid 20:04 förresten, för jag hade bord vid 16:30. Men vi köpte lite saker, jag tänkte visa det i alla fall. Först och främst köpte jag en face wash. Och det här är Dead Sea. Och den här var utan parfym och parabener. Så att den ska jag testa. Sen köpte jag även en i samma serie, om man säger. Fast det här var aloe vera gel. Och den var också utan parfym och parabener och sånt där. Och aloe vera är ju grymt bra. Och så köpte vi såna här sminkborttagningsservetter. Jag vet inte vad det är för skillnad på dem. Den ena är i alla fall 25 stycken i och den andra är 10. Men som sagt, jag vet inte skillnaden på den. Båda är i alla fall svanenmärkta. Jag vet inte om det är så intressant att veta. Men också köpte vi 2 Mentos och en sån här. Åh, jag tycker det är så behagligt. Men som sagt, vi har haft en väldigt, väldigt bra dag i Göteborg. Jag älskar Göteborg, jag tycker det är jättekul att komma dit. Men jag tänkte faktiskt avsluta vloggen här nu, för att klockan är snart 14:30. Så ha det så bra, så hörs vi i nästa video. Hejdå!